Var till start. Där är bilen släppt fältet vid 86:ans sjunde avdelning. Snabb ut mitt i banan. 4 Wicklet Hanover som tar ledningen med 5 Wingate Ida på utsidan. Sedan följer på innerspår 1 Roxy Hill i andra spår. Finns 2 Corinna av Solnäs som fjärde. Vi har mitt i den första kurvan, ledarskifte nummer 5 Wingate. Ida tar över från 4 Wicklet Hanover. Först i andra spår då 2 Corinna av Solnäs. Andra utvändigt för 3 Min Finish. Tredje invändigt 1 Roxy Hill. Tredje utvändigt 6 Miss My Money. Fjärde utvändigt i kön 7 Jet Set. 500 meter på 16,2. Allra sist i andra spår nummer 11 Hairspray. Näst sist invändigt 10 Winkspot och sist på innerspår nummer 12 Bascapi in. I ledningen där framme nummer 5 Wingate Ida, Stefan Persson som har drygt 1300 meter kvar till mål. Först i andra spår 2 Corinna av Solnäs, 4 Wicklet Hanover finns i rygg på ledaren. Då attackerar 6 Miss My Money via tredje spår. Samtidigt som 5 Wingate Ida kommer för 1000 meters passeringen, varvar på kilometertiden 17,7. 6 Miss My Money är på gång via tredje spår. Vi går ut på slutrundan med 5 Wingate Ida ledningen. 6 Miss My Money nu först i andra spår och gett andra utvändigt till 2 Corinna av Solnäs. I rygg på ledaren följer 4 Wicklet Hanover, tredje invändigt 1 Roxy Hill. Tredje utvändigt 3 Min Finish, fjärde invändigt 9 Paducah Dream. Fjärde utvändigt 7 Jet Set, femte invändigt 10 Wingspot. Femte utvändigt 11 Hairspray, 1500 meter 16,3. Sist på innerspår nummer 12 Bascapi in. Man går in i slutsvängen med 5 Wingate Ida i ledningen, 6 Miss My Money på utsidan och provar 3 Min Finish först i tredje spår mera bakom 7 Jet Set. I rygg på ledaren 4 Wicklet Hanover. 5 Wingate Ida leder när vi strax kommer in för upplopp i vida spår nu 7 Jet Set. 4 Wicklet Hanover har lucka utåt med det 5 Wingate Ida som leder och rycker här med drygt 100 meter kvar. Mycket vass avslutning 1 Roxy Hill som kommer snabbt här mellan hästar. 5 Wingate Ida 1 Roxy Hill avgör. Resultat lopp 9 V86 7 dagens dubbel 1 V33 januari stoet här segrade nummer 1 Roxy Hill och Flemming Jensen. 2 blev 5 Wingate Ida Stefan Persson, 3 blev nummer 7 Jet Set Peter Untersteiner ordningsföljd 1 5 7. Segrande Roxy Hill är uppfödd av Stutterisan Hill APS Danmark, ägd av Knud Erik Bredal Danmark, tränad och körd av Flemming Jensen. Som vi hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln. Varsågoda.
Vit som en snöman är en Fleming när han går upp i vinnarcirkeln. Gratulerar. Ja, tack. Du vann det sista loppet och du vann i de sista stegen. Ja, det är klart att spår 1, och hon är ju inte någon superraket från starten, så hon kom ju sitt tredje invändigt, och det var väl egentligen okej, men där skulle lite tur till att det kunde lösna och vi kunde få chansen, och det blev det i sista kurva. Har du varit besviken på henne, den här hästen, under rätt lång tid? För det känns som att hon kan mer än vad hon har visat. Jamen, absolut. Det finns mer innebords, och vi har försökt flera olika sätt och matcha henne lite tufft sista år faktiskt för att se om det kunde ge lite utveckling. Det gjorde det inte. Tvärtimot så blev det nästan sämre. Försökt att köra henne utan sko, men det går inte heller. Så det är många ting som inte riktigt har stämt här. Är det ofta man har ett åttaårigt sto som ändå det finns så mycket utveckling kvar i som det finns i Roxy Hill? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Det brukar lösna sig med tiden, kan man säga. Men det har det inte gjort med den här häst. Så det är mer kvar i hästen än hon har visat. När han du får hoppet att du skulle hinna fram och att det skulle lösa sig? Nej, ja, det kändes ju bra in genom sista kurva, och det såg ut som om den som satt i andra spår skulle stanna lite till. Så där fick man ju lite förhoppningar, men att det skulle lösa sig 100%, det var svårt att se för vi kom in på upploppet. Och om man läser lite från den danska travgalan så sa du att det har varit lite för många resor till Sverige under 2015, att du vill ändra lite inriktning. Kan du berätta mer om det? Nej, vi har ju lagt på cirka 100 hästar i träning, och vi har ju dragit lite ner till 65, och i de 65 hästar är det 8-10 tvååringar som är lytt för stallen, kan man säga, och det gör ju att det inte är så många starthästar och inte så många rejser till Sverige, och jag tycker att jag har gjort det i så många år att jag kan så Åby, det stämmer bra, kan man säga, men ska man flera gånger till Sverige i veckan, det blir mycket. Grattis till detta och ta det vackert hem. Tack. Flemming Jensen ser det om Roxy Hill som avslutar kvällen här på Åbytravet. Varmt välkomna tillbaka nästa torsdag då det är franska dagen. En riktig festlig dag uppe i restaurang Pegasus utlovas alltså torsdagen den 28, där boka in det. Och medan vi alldeles strax ser segreflering här av Roxy Hill och Flemming Jensen så drar vi lite spelsiffror. Vi har alldeles strax start på Solvalla i den sista V86-avdelningen. Segrade gjorde alltså nummer 1 Roxy Hill, Flemming Jensen, 2 blev 5 Wingate Ida, Stefan Persson, 3 nummer 7 Jet.